Nu ska jag berätta min favoritberättelse från Bibeln, nämligen den om Zacchaeus. Zacchaeus, han var tullindrivare och det betyder att han tog in pengar från de som skulle sälja saker inne i stan. Men han tog dubbelt så mycket betalt. Han var en tjuv, för han behöll nämligen hälften av pengarna själv. En gång skulle Jesus komma till Jeriko och alla ville ju träffa honom och även Zacchaeus. Men eftersom det var så många människor så kunde Zacchaeus inte se Jesus. Han var nämligen kort. Några är korta, långa, smala, tjocka. Alla ser olika ut. Zacchaeus, han var kort. Men då kom han på en idé. Han sprang i förväg och klättrade upp i ett träd och från träden kunde han se allt. Men Jesus såg Zacchaeus och stannade nedanför trädet och sa: Zacchaeus, kom ner. Jag vill gästa ditt hem idag. De andra runt om blev jättesura för Zacchaeus var en tjuv. Men när Zacchaeus fick träffa Jesus då blev han förvandlad i hjärtat. Och var inte en tjuv längre utan ville göra rätt. Så blir det när vi möter Jesus. Vi blir förvandlade i hjärtat.